Hur viktigt är det med uppföljning av formulerade mål? Ja, jag skulle säga att det är absolut A och O. Även om det kan finnas en vinning i att formulera tydliga utmanande mål med aktiviteter, med lärande, med prestationer och resultat, så kommer den effekten att bli avsevärt mycket mindre än om vi kombinerar de här tydliga utmanande målen med en god uppföljningsprocess. Och uppföljning handlar helt enkelt om att på regelbunden basis se av vart ligger vi till i förhållande till uppsatta mål. Det ger oss en möjlighet att förändra strategier, att modifiera målen som sådana, att tillkalla hjälp och resurser, att anstränga oss mer och så vidare. Så det ger oss en möjlighet att veta, är vi på rätt väg, att regelbundet stämma av. Uppföljning ger också en möjlighet att med utgångspunkt i hur det har gått för oss så här långt reflektera kring vad har vi gjort som har fungerat bra, som har fört oss närmare målet, och vad har vi gjort som har fungerat mindre bra, som har gjort att vi inte har nått så långt som vi hade önskat. Och den här typen av strukturerad reflektion har visat sig ha en markant effekt på hur vi presterar, både på individnivå men också i arbetsgrupper, där studier visar att det kan ha upp till 40% effekt på arbetsprestationer, till exempel i team, när vi jobbar med sån här regelbunden strukturerad reflektion och tittar på hur har det gått för oss i arbetet mot våra mål. Och det man bör tänka på när man jobbar med uppföljning då, det är att synliggöra progressen. Att löpande så ofta det går synliggöra vad har vi gjort som har fört oss närmare målen. Det kan vara att man visar det grafiskt, det kan vara att man berättar för varandra om saker man har gjort. Det kan vara att man stryker punkter på en att göra-lista. Så att synliggöra progressen, den är viktig när vi jobbar med uppföljning. Och en annan sak som också är viktig är att inte använda uppföljningen för att döma och kritisera, utan snarare använda uppföljningen för att inhämta information om det är så att vi behöver justera någonting, om vi behöver hjälp, om vi behöver få stöd och coaching på något sätt. Och framförallt så är det viktiga i uppföljningen att den genomförs på ett sådant sätt så att människor känner sig trygg att berätta både om vad man har gjort bra men också om vad man har gjort som inte har fungerat, så att vi kan dra lärdom utav det och bli lite bättre löpande i takt med att vi jobbar mot våra mål. Så uppföljning är A och O, och jag skulle nästan vilja hävda att om man måste välja mellan att formulera tydliga utmanande mål eller att skapa en god struktur för uppföljning, så skulle jag nästan säga att börja med att skapa en struktur för uppföljning. För det kommer gissningsvis göra att det här med att formulera tydliga mål kommer att ge sig av sig självt utifrån de samtal som kommer upp i de här uppföljningarna.